Skänke sant åt spelman, nådigaste herre. Gumman hon är sjuk och åtta barn jag har. Skänke sant åt spelman, nådigaste herre. Gumman hon är sjuk och åtta barn jag har. Så varför skulle jag som står på nödens rand skämmas för att ticka ut av er ensam? Ja, varför skulle jag som står på nödens rand skämmas för att ticka ut av er? Skämmas för att ticka ut av er.